Ja, men en 6 matcher stark hockeylördag rundar vi av med inför det landslagsuppehåll som stundar. Och dramatiken tätnar i både toppen och botten, så det går inte att ta miste på vikten av poängen på spel idag. Och när det gäller Linköping så stormar de ju mot slutspel. Frågan är, hur högt kan de ta sig? Och i andra änden, HV71, har de kraft att lyfta. Ni behöver knappt dra på i säkerhetsbältet, men det ska man, för åker man bil så gör man det. 12-13 mil bara längs E4 tar vi oss då från Linköping till Jönköping, Vätterns södra strand. Här blåser helt andra vindar och de är kalla, för det är två formsvaga lag. De ligger längst ner i tabellen och speciellt kring HV71 så finns det ju ett större tryck. De hade, hade ju greppet om säker mark, men nu är de 5 poäng ifrån. Ja, grepp kanske de aldrig hade, men de nosar på att kliva över strecket och rätt vad det är så är de 5 poäng bakom. Och det är klart att det går fort när du har nu 2 dåliga veckor. Det är klart att det ger resultat i tabellen direkt. Så att de har ett annat tryck på sig utifrån att leverera. De ska ligga betydligt bättre i tabellen, så att de behöver verkligen plocka 3 starka poäng idag inför det här uppehållet. Ja, faktum var ju att de var under matchens gång. Jag tror de var Rögle, så var de över sträcket och nosade för några minuter där och sen så fall de ner igen. Men de trivs ju på hemmaplan. Ja. Nu förlorade de visserligen senast mot Färjestad, vill jag minnas, och blev nollade. Så jag tror att den här matchen är jätteviktig för dem att liksom stärka det här hemmakortet. Att här är vi starka på borgen i de blå tröjorna. HV spelar bäst ändå och så vidare. Där vill de vara starka och det är de oftast den här säsongen. Jag har vunnit 2 av 3 möten. Mot Oskarshamn, som kanske har en extra viktig fight idag med tanke på att det är långt upp till för säker mark och 5 raka förluster nu, som liksom lite tappat den där farten. Men den här matchen har ju en extra tyngd i sig, mer än de 3 poängen. Ja, men det kan ju vara framtida kvalmotståndare och mötas i en match 7-serie här. Så att det är klart att något man behöver trycka på, att vi kan komma hit igen i ännu viktigare situationer. Så att då vill man ha bra rutiner, bra minnen från den här kvällen, helt klart. 5 matcher som sagt med förluster i rad. 25 insläppta mål, i snitt på 5. Det vill säga tidigare under säsongen också, när det bara liksom rasslade in mål bakåt, fick man ju ordning på det. Men 5 i snitt, då är det tufft att vinna. Det går inte att vinna. Alltså, man kan ju 6 mål. Men något lag som kanske skulle kunna göra det. En normal säsong för Oskarshamn, men i år har det inte varit så. Så att, nej, men det är extremt tuffa papper. Men jag är helt säker på det Joel är inne på, att den här matchen kommer Martin Fölander trycka på att här behöver vi pinka revir för att visa för oss själva att möter vi HV71 i en kvalspel så vill vi visa för dem att vi kan vinna Husqvarnagarden. Blir liksom slutspelskaraktär på det? Med just den ingrediensen, den gnistan? Ja, det borde bli det. Först och främst är det 3 viktiga poäng och som vi säger, det kan ligga än mer framåt i tiden för båda lagen, men det är ju den här gnistan man behöver varje kväll och nu är det bränns för HV71. Oskarshamn har ju kan ju efter den här matchen gå in och förbereda sig kval. Men den här matchen är betydelsefull. Efter det här, förbereder sig för den kvalserien man kommer att spela. Ja, vad härligt. Så sett. 1 av 3 matcher under eftermiddagen, ytterligare 3 ikväll. Huvudnumret, ja, det hämtar vi från Linköping. Husqvarnagarden bjuder den här lördag eftermiddagen in till Smålands derby och lite grann utav ett ångestmöte när det är 13:e placerade hemmalaget HV71 mot jumbon IK Oskarshamn. Och för Oskarshamn så är det sista halmstrået att ta den här lördag eftermiddagen för att undvika negativt kval. Hemmalaget, de behöver en 3 för att intensifiera jakten på närmast Modo som är på säker mark. Ni ska vara mycket varmt välkomna. Nu flyger vi. Ja, men då tar vi och tittar in i hemmalagets omklädningsrum direkt då med Oskar Fisker Möllgård, en av de positiva injektionerna för hemmalaget den här säsongen. Och för IK Oskarshamn med Viktor Lodin. 4 mål, 2 assist mot HV71 den här säsongen. Han är redo mot sitt favoritmotstånd. Och som nästan alltid, vi får faktiskt säga det, nästan alltid så är det fullsatt. Så även den här lördag eftermiddagen. Det är en fullsatt ståplatssektion med en sittplats som har även de sålt slut. Och gissa och räkna med att det kommer att bli
drag rejält den här lördag eftermiddagen i Husqvarnagarden. Ska vi ta och titta på omgången i sin nästan helhet i alla fall. För Malmö och Skellefteå spelar under söndagen. Parallella matcher med oss är Frölunda, Luleå och Linköping mot Rögle. I tabellen, den undre delen, så är det då HV71 5 poäng och 9 mål bakom Modo. Så ni förstår själva över vikten för hemmalaget att närma sig både mål och poängmässigt mot närmast ovan Modo. För Oskarshamn, som sagt, sista halmstrået om något måste bli för att ta en trea ikväll. Atte Oksanen är på saknadslistan, det vet ni sedan tidigare. Inga konstigheter där, i övrigt samma lag som det var i torsdagens match. En lagkapten i Oskar Engsund som har 10 poäng så här långt på säsongen. Och han säger så här om hur han vill att det ska se ut för IK Oskarshamn ute på isen idag. Nej, men det är väl mer bara att vi ska bli så avslappnade ut som möjligt. Det var misslyckats med innan, att vi har varit lite för spretiga, varit lite för axlarna uppe istället för ner, inte vågat spela ut helt 100, och det måste man göra när man spelar Oskarshamns hockey liksom. Så det är väl det vårt stora fokus är på, att hitta tillbaka till vårt spel och hitta glädje med spelet och våga spela det liksom. Så det är det största fokuset ligger på nu. Ganska perfekt match att göra det nu då, mot i ett utsålt Husqvarnagarden mot en av era ärkerivaler. Ja, exakt. Så det ska bli en riktigt rolig match. Det brukar vara bra tryck här och allt sådär. Så det blir kul att spela igen och sen få se killarna här idag med förhoppningsvis avslappnade axlar och huvudet på, ja, men på spelsystemet, och att vi ska göra det till 100% idag. Det är det vi är ute efter. Ja, spännande att se över hur Oskarshamn kommer att agera och skicka goda signaler till lagkamraten i varje byte, i varje prestation, och skicka hela tiden positivt, positivt, positivt. Det är det som gäller för gästerna ikväll. Hemmalaget då? Ja, här har vi en desto längre frånvarolista. Tunga avbräck såklart. Simon Önerud med Hugo Fransson som fortsatt då är avstängd, och Fredrik Dickov, målvakten, som inte kommer till spel även ikväll. Med set på bröstet, André Pettersson, viktig match för honom och för IK Oskarshamn. Hur är anspänningen i omklädningsrummet, André? Nej, men det är sista matchen innan breaket, och vi vet att vi behöver poängen. Så hoppas på ett taggat gäng då. Olika scenarium i ledning, naturligtvis en grej, bara fortsätta gå. Vad händer om det är underläge efter två perioder? Nej, vi kommer ju försöka hålla oss till vår plan. Och funkar inte det från start så kommer vi behöva ändra såklart. Men utgångsläget är att vi ska trumma på med vårt. Och hur ser den planen ut då? Kan du ge oss någonting specifikt över hur ni ska agera där ute? Ja, men vi ska vara beslutsamma i egen zon, ut med puckarna snabbt. Och sen ska vi vara betydligt starkare på pucken i anfallszonen än vi har lyckats få senaste matchen. Det finns ingenting annat än en trepoängare som gäller för hemmalaget idag, som ställer upp. Vi gör oss redo för en ångestmatch i den lägre delen av tabellen den här lördag eftermiddagen. Det är HV71 mot IK Oskarshamn. Ni ska vara mycket varmt välkomna, och vi konstaterar bara att nu släpper vi lös och nu kör vi!
Johan Lindbom ställer Johnny Ortio som är sista utpost ikväll. Vi tittar på backsidan. Vi lyfter fram Victor Sjöholm, Bobby Nardella till dagens match. Framåt sett, André Pettersson, Nick Shore, Henrik Borgström, ledande enhet. De måste gå i bräschen för Jönköpings gänget från nu och hela vägen framåt. Johan Lindbom, din roll med att få ner axlarna och anspänningen på spelarna. Att allting är så klart för dem som möjligt som slipper fundera utan ut och kör egentligen. Och precis som säger, vi har ju varit i den här situationen länge nu så det är ju ingenting nytt för oss på det sättet. Men det börjar, matcherna börjar bli färre och färre och vi måste verkligen komma sammans och börja prestera. Att ni ska prestera ikväll är ju din förhoppning över, men hur ska ni göra det och liksom jäcka den här lilla poäng- och måltorkan som det är på många spelare? Ja men så är det, för det är exakt som du säger, måltorkan, vi har inte fått den energin från målet. Jag tror matchens lirare varje match sista har varit motståndarnas målvakt. Det måste vara tvärtom, vi måste ta avsluten bättre och göra mål, det är bara så. Martin Filander skiftar målvakt. Marek Langhammer som startar den här matchen mot HV71. Vi lyfter fram Hugo Jonasson som en ung back som har spelat väldigt fysiskt på slutet. Spännande att se den utvecklingen även ikväll. Med Viktor Lodin, vi var inne på det, 4 mål, 2 assist mot HV71 den här säsongen. Tillsammans då med Hynek Sahorna och Markus Nenonen, andra matchen för finländaren. En tuff förlust i torsdags mot Malmö. Martin Filander, rak fråga, rak svar. Har ni ställt in er på kval nu? Ja, men vi har också konstaterat och räknat med att det kommer bli så. Så att, nu utgår vi från att vi bygger vår form och startar om på något sätt säsongen för det som ska hända i slutet av säsongen. Det är tråkigt, men så är det. Det gäller bara att acceptera läget och anta utmaningen. Och jag tror kanske att det är någonting vår grupp behöver också, att släppa det här med stressen att försöka jaga i kapp någonting, utan försöka bygga upp någonting och fokusera på. Och det är ett långsiktigt arbete här, men då ingår det också att vara bra i matcherna på vägen dit såklart. Men det är bara att vara vuxen i läget och hantera det som det är. Det kommer ju bli, som du är inne på, en startsträcka med start idag och sen hela vägen fram till sista matchen i kvalet. Vad vill du se att ni tar för steg i de matcher som är kvar? Med jättemycket tryggheten i det vi gör, att vi inte hetsar och stressar till oss i olika matchsituationer beroende på temperaturen i matchen. Vi lär oss att spela på vårat sätt oavsett vad som händer. Där upplever jag hela säsongen, vi har pratat om det förut, den här dipparna när vi blir lite stressade och får lite problem. Men nu kan vi spela med axlarna nere och verkligen försöka se det som utbildning på vägen fram här nu. Och förhoppningsvis kommer det ge ett starkare självförtroende. Målvakterna, dagen till ära då, Marek Langhammer i IK Oskarshamn, Fredrik Dickov, ungefär samma siffror på de här två burväktarna. Spännande att se matchen i matchen mellan dem. Linus Ölund ser vi ryggtavlan på tillsammans med Kristoffer Holm, huvuddomare, linjedomare Fredrik Holmberg och Christian Billing. Och har vi fått alla förutsättningar den här lördag eftermiddagen för att dra igång. Martin Filander, som han var inne på, över att det kommer att bli kvalspel för IK Oskarshamn. Johan Lindbom vill med alla medel undvika ett nytt negativt kval och möjligheten och risken att åka ur. Vi har hemmalaget i mörka dräkter mot IK Oskarshamn i vitt. Och som Oskar Engsund var inne på, just få ner axlarna, anspänningen, bara tuta och kör. Väldigt spännande att se den här inledningen på matchen när IK Oskarshamn direkt flyttar fram positionerna i offensiv zon med Wagner, Lukas Jacek och med Kallqvist. Första av blåsningen med Marek Langhammer som blockar skottet ifrån Nick Shore. Ja, Markus Nenonen som vi såg kort i bild, ny spelare för IK Oskarshamn och sedan då Viktor Lodin mot lite grann sitt favoritmotstånd den här säsongen. HV71 där Isak Brännström trycker iväg det skottet. Håller man undan Fiske Mölgård för att inte komma på returen som släpptes ifrån Marek Langhammer.
Malakti. Zach Brännström väljer snäv. Hos Mark Langhammer. Och vilket leende från Johan Lindbom. Kolla, det går från öra till öra. När Oskar Ståhl Lyrenäs fullkomligt bombar in 1-0 för hemmalaget. Malakti och sedan Brännström snäväg. Men frågan som vi ställer oss, det är ju, var är försvarsspelet? Kolla, Oskar Ståhl Lyrenäs. Det är ju inte en vittröjad i närheten av honom när han avlossar skottet. Och ska IK Oskarshamn klara av ett kvalspel för att behålla sin SHL-status till kommande säsong, då måste försvarsspelet snäppas upp betydligt mer än vad som var fallet vid Oskar Ståhl Lyrenäs 1-0-mål för hemmalaget. Ja, som sagt, en riktig kalas öppning för Oskar Ståhl Lyrenäs. Skönt såklart över att få sin poäng och måltorka spräckt. Samtidigt som Mikael Holmqvist och Martin Frilander tar och kikar på försvarsspelet, eller det icke-befintliga försvarsspelet vid 1-0-målet. Det är att klocka och bild saknas på mediakuben i Husqvarna Garden. Det är släckt. Den är släckt och därför så finns det ingen klocka inne i hallen. Och det är det tekniska lilla bekymret som man väntar på för att få då till en innan nedsläpp. Oskarshamn. Vi ser ju 9 mål framåt som sagt, men 25 mål i baken. De 5 senaste matcherna som har inneburit 5 raka förluster. När man pratar med ledare och spelare i Oskarshamn så handlar det ju just om det här med försvarsspelet som man måste tajta till. Just nu alltså 147 insläppta mål på 39 matcher och 2 minuters spel. Så att det är såklart alldeles på tok för mycket och för många för IK Oskarshamn. Bobby Nardella snabbt vidare för Anton Strålman hittar den fina passningen. Mattias Tedenby. Bäck som fastnar på Hugo Jonasson. Tedenby väntar och stökar mot Hampus Karlsson. Karlsson som kommer ut med pucken, men det är en passning precis in mot Marek Langhammer, rundan utav Lukas Pilö. Stackestad. Stackestad! Ja, bra. Glad mot puck, agerat utav lagkaptenen Oskar Engsund. Vi får se en hel del utav just den här varan för att Stad och Company kommer ju inte att, de vill ju sätta sig i respekt såklart. Då tittar vi till HV71s form med 3 raka förluster som vi var inne på. Just det här med målen framåt. Man har ju skapat mängder med möjligheter. Frölunda borta, förlust med 2-1. Där man hade väl så många chanser. Men som sagt, bara 6 som ni såg där på skylten. 6 spelare de 5 senaste matcherna som har poäng för HV71 inför den här drabbningen mot Smålandsrivalen i Oskarshamn. Man.
Hansson. Tommy Ticka ner mot Engsund. Fysiskt spel för Herman Hansson mot Lukas Jacek. Malakti. Tommy Ticka som jobbat på jättebra. Och Malakti! Åh herregud vilket spel! André Pettersson som ökar på till 2-0. Men Tommy Tickas arbete ner mot Oskarshamnsback. Och sedan Malakti sinnesnärvaro att bara bredda på spelet. Och det är ju öppet mål för lagkaptenen André Pettersson som gör mål. Och HV71 får precis den här starten som man vill ha i den här matchen. Att Tommy Ticka, jättejobb att klappas om också utav Isak Brännström. När Oskar Engsund blir alldeles på tok för passiv i den situationen. Och sedan Malaktis fina passning. Återigen två stycken Oskarshamnsspelare framför egen målvakt. Båda blir pucktittare. Här kommer det med. Jajamensan, det gör det visst det. Henrik Borgström, pannbom. Och sen är det 3-0. Och sen är det nog målvaktsbyte på nytt. Vad är det som händer i Oskarshamn? Det är inte ens 3 minuter spelad och man gör mål på precis allting i HV71. Och Henrik Borgströms 11:e mål och då är det klang och jubel föreställning i hemmaborgen för HV71. Ja men gissas. Alltså, ja, Henrik Borgström. Han gör det ju bra. Han skjuter mellan benen på Oskarshamnsbacken rakt upp. Men det är för tomt. Det är för dåligt helt enkelt. Och ja, mot Linköping tidigare i veckan. Då var det Emil Kruse som inledde mellan stolparna. Han vart bortbytt efter 10 minuter och 35 sekunder i den matchen. Och det tar 2 minuter och 57 sekunder i lördag efter middagens inledning innan det är timeout tagen och målvaktsbyte för Martin Felanders Oskarshamn. Ja, någonstans så handlar det ju om spelarna. Hallå, matchen har börjat nu. 3 minuter spelad, 0-3. Det är, ja. Se om den timeouten och målvaktsskifte kan få till någorlunda en sen förändring. Vi ska ju absolut inte få ta någonting från Johan Lindboms manskap som kommer ut och direkt visar upp effektiviteten som har saknats de senaste matcherna. Men som sagt, Oskarshamn, det är 57 minuter kvar. Det är mycket ishockey, absolut. Men du måste börja spela ishockey också. Det går inte bara att åka runt och tycka att livet är tråkigt och synd om sig själv. För det är ingen annan som tycker synd om IK Oskarshamn just nu när vi har en avvaktande utvisning. Och HV71 som kommer att få spela numerärt överläge. Fin öppnande puck, André Pettersson. Nick Shore. Vakningsutvisning för Oskarshamn, Linus Öhlund som pekar på Johan Jonsson som då åker ut och sätter sig på utvisningsbänken. Som sagt, det är väl en utvisning som man måste ta i det där läget med Borgström. Återigen, helt sopren i skottsektorn. HV71s del ser vi 2 mål de 5 senaste matcherna. Vänder vi och tittar bara till mot IK Oskarshamn. 3 mål på 8 tillfällen. Stor Yrenäs. Isak Brännström. Lanseringsfint. Lukas
Jacek som noterade fanan. Donorti och snabbt ut med pucken till Bobby Nardella. Salmonsson, bra jobbat utav Salmonsson där Oskarshamn kommer 3-2. Pilö och bra räddning i snabb aktion av Jonny Orkio samtidigt som Pilö brakar in i HV-målvakten. Uppskattas inte nämnvärt utav hemmaspelarna såklart. Teckning som då flyttas ut i mittzonen. En möjlig, ja, Linus Ölund och Kristoffer Holm som pekar. Vad ska vi titta på den här möjligheten? Salmonsson som får upp pucken, Pilar som följer med bra i anfallet. Rappt handledsskott, men Orkio som hinner agera med plockhandsken. Kvar på Jonssons utvisning för gästerna. Dara Lenz, Kaski. Puck att ta emot för Nick Shore. Dara Lenz får inte den, istället Niklas Burström. Olesen ensam. Mortio vill absolut inte ha en tekning i egen zon. Här är powerplay-spel. Pettersson, Kaski. Ja, någonting positivt för gästerna i alla fall. Man klarar av det numerära underläget och Jonsson är återigen en fulltalig spelare när gästerna då spelar med lika antal på banan. Rasmus Bengtsson. Wagner. Fin passning för Jacek. Sett till inledningen 2 minuter 57 sekunder tog det, så hade Marek Langhammer fått plocka ut pucken 3 gånger. Först Oskar Ståhl Lyrenäs, sedan André Pettersson. 2-0 målet och sedan fylldes det på direkt efter tekning Henrik Borgström fram till 3 mål mot 0. 8 sekunder var det mellan 2-0 och 3-0. Kändes väl någonstans som att proppen gick ur diskbaljan för hemmalaget. Odin. Smart spelat, Hugo Jonasson. Odin, Pilö. Skott läge, Pilö styrning framför utav Nenonen. Ja, positivt spel utav Oskarshamn. Det är så dags när man lägger under med 3 mål mot 0. Ser man till de 5 senaste matcherna så är också det här 2 lag i botten på formkurvan.
som vi var inne på för André Pettersson och kompani, det är ju 5 poäng. Det är 9 mål mot Modo att ta igen, och med den fina öppningen i den här matchen så gäller det inte att slå sig till ro utan fortsätta att spela hela vägen in. Jakten på att få med sig en positiv målskillnad och inte bara 3 poäng. Oj, vilken räddning! Gånger 2 utav Johnny Ortio. Men Gustav Westlund är där och ger hopp åt IK Oskarshamn. Och som sagt, det går inte att slappna av mot det här gänget, för att IK Oskarshamn, de kommer inte ge upp. Utan Westlund visar prov på det när han sätter in sitt andra mål för säsongen. Bra jobbat utav Olli Palola. Och sedan ner första räddningen här. Palola 2 gånger om från Johnny Ortio. Men som sagt, Viktor Sjöholm, tittar vi försvarsspelet här. Han måste ju plocka upp Westlund betydligt hårdare än vad han gör där. Och då är det dags för Johan Lindbom att ta timeout. Båda coacherna tar timeout i den första perioden och vi har inte ens spelat 8 minuter. Och det är klart, efter 3 tidiga mål, 3 minuter in i matchen, klang och jubel i Husqvarnagarden bland hemmasupporterna, så har nu efter avklarat boxplayspel IK Oskarshamn kommit mer och mer in i den här matchen. Kanske en riktigt bra timeout där från Johan Lindbom över att väcka upp spelarna igen. Lyfter ut att jaga efter för Jonas Engström. Står den pucken gallet, Malakti. Bilö först ner till pucken i duellen mot Mattias Tedenby. Jonas Engström. Engström, och så stark han är där vid sargen. Undan utav Johnny Ortio. Ja, som sagt, de senaste minuterna då är det både fallskärm, hängsel och livrem för Malakti och HV71. Men ändå en bra inledning för Kalle Malakti som under säsongen har varit lite ifrågasatt och åtsidosatt. Men positiv poängutdelning i inledningen på den här matchen för HV:s finländska back. Kommer ticka. Herman Hansson reagerat med klubbhandsken utav Kruse. Rålman. Snart spelat ut av backen. Samtidigt som Wagner kommer med bra fart och den är väldigt, väldigt nära att smita in mellan klubbhandske och kroppen på Johnny Ortio. Och just Austin Wagner har ju haft en... han har ju en sån härlig skridskoåkning. Austin Wagner har ju haft mängder med frilägen sett till de senaste matcherna, men det gäller ju också att sätta möjligheterna när man får dem. Snabb spelvändning, Jacek på djupet för Wagner som sätter fart på skridskorna. Och som sagt, den är nära att gå in där mellan stöten och kroppen när Wagner skjuter fart. Jacek vinner tekningen. Karlqvist petar ner för Anton Mülleri. Mölgårds klubba går i 2 delar. Karlqvist. Müller in med skottet. Brännström åker på en riktig tryckare utan Müller innan spelet vänder. Bra försvarsagerat också utav Karlqvist i det läget som sista utpost.
Lodin skjuter fart in i offensiv zon, men det är en offside av blåsning. Nu ska vi ta och prata lite siffror. Siffror är alltid kul. Men HV71 just nu på den här säsongen, 1,08 poäng har man tagit i snitt. Ser vi till över hur det har varit sedan säsongen 15-16 när det blev 14 lag i serien, så krävs det 62 poäng. Hemmaplan har varit väldigt, väldigt bra för Johan Lindboms manskap. Där är man starka, tagit 35 poäng. Bortaplan har varit desto sämre. I det kvarvarande programmet kvar för att HV71 ska nå upp till 62 poäng, så måste man vinna hälften av matcherna under ordinarie tid som är kvar. På hemmaplan så ser det ut så här. Fördelningen är 7 på hemma, 5 på bortaplan. Det är positivt för Johan Lindbom. Men som sagt, nästan alla utav de här, inkluderat den ikväll på hemmaplan, måste man ta en trea. Och den 29 februari kommer dessutom Modo på besök. Och det kan bli en gastkramande avslutning för HV-supporterna den här säsongen för att undvika kvalet. Men som sagt, just nu i en 3-1-ledning, en positiv inledning för Anton Strålman och André Pettersson. Men som sagt, de senaste minuterna, mer och mer IK Oskarshamn som har vaknat upp och klivit ur bussen och är redo för att spela hockeymatch igen. Det var man absolut inte de första minuterna i matchen. Men Nenonen testar avslut mot sin landsman Johnny Orkio och ny tekning då i HV-zonen. Viktor Lodin har det blivit här på slutet. Alola. Har Oskarshamnsspelare som blir av med klubborna. Då vänder det på spelet. Isak Brännström vickar och vickar och vickar. Försöker hitta Stål Lyrenäs. Johan Jonsson. Stål Lyrenäs. Nyper den pucken. Brännström. Spel från båda lagen just nu och vidare ner till en icing av blåsning. Ishockey är kul. Det är även fotboll. Fotbollssöndag i Europa. Start 20.00 med Inter Juventus och sedan Real Madrid mot Atletico Madrid. Ett Madrid-derby. Någonting att njuta av i tv-soffan imorgon. Ner för Nick Olesen. Karlsson som river åt sig pucken. Jonas Engström, det är bra möjlighet för gästerna. Skottet från Johan Salmonsson går inte fram. Engström på nytt. Salmonsson. Engström vänder ifrån Måns Lindbäck, men Lindbäck snabb i aktionen och kommer tillbaka. Johannes Salmonsson starkt rutinerade herrar här. Jonas Engström och Johannes Salmonsson. Salmonsson med den passningen och inspelet mot Lukas Pilö. Ja, helt klart betydligt mer Oskarshamn här nu efter timeouten och målvaktsbytet efter 2 minuter 57 sekunder när absolut ingenting fungerade.
efter första bytet som var ändå ganska okej. Frölunda har fått en smakstart hemma mot Luleå. Den här gången eftermiddag. Lodin bryter mot Axel Andén. Westlund. Stålman. Samt. Och Nadella. Nadella. Bollad utav Oskar Ekström, men kommer inte ut med pucken ur egen zon. Men Bob Nadella motar pucken vid grind och öppnar upp det för Nick Shore. Men Emil Kruse, bra med i sidledsförflyttningen och nyper det skottet. Men Bobby Nardella på blå linjen, riktigt bra aktion utav backen. Han plockar ner den här pucken, rätt sida. Och sedan vidare, snabbt utspel, Henrik Borgström. Och sedan Nick Shore, men fin, fin sidledsförflyttning utav Kruse. Bra utspel när Fiske Möllgård kommer med god fart in i offensiv zon, men också bra hemjobb utav Marcus Nenonen. Müller i. Vänder det på spelet igen, Oskar Ståhl Lyrenäs. Via plockhandskens utsida på Kruse till Ydexholm. Sargstutt som ställde flertalet HV-spelare, men inte Lukas Pila. Palola. Kommer ticka. Vänder från Johan Jonsson. Det är en halv minut kvar av den första perioden. Ansikten har det varit i den här första perioden. Inledningen helt klart till Johan Lindboms HV71. När vi nu tar och tittar på en live-tabell. Modo som spelar senare ikväll, men just nu så skiljer det 2 poäng och 2 mindre mål, så det är 7 mål som skiljer. Men här, Johan Lindboms manskap gnugga på, tuffa på och inte sluta spela, vilket det kanske syns. Inte att man har slutat att spela, absolut inte, men intensiteten har ju gått ner något samtidigt som hårtorken har gått i gästernas avbytarbås med Martin Filanders timeout efter 3 minuters spel. Och bättre spel, betydligt bättre spel efter det från gästande Oskarshamn. Stad. Det är för Herman Hansson. Hansson stark i den situationen, men till och med för två, eller för Herman Hansson när det blir 2 motståndare, så är det lite väl mycket. Wagner först ner till pucken. Viktor Sjöholm. Stackestad. Bra agerat där utav Karlqvist, ytterligare en gång i egen zon. Thank you.
Lundström. Fortsätter spela fysisk gnugga, tar kampen mot Axel Landén. Landén blir liggande. Salmonsson in spelet, sökte han Hampus Karlsson. Men via klubbans skridskor. Duster hela det här bytet, Jonas Engström och Axel Landén. Men sedan här inspelet, Johannes Salmonsson försöker, men Strålman som håller ihop skridskorna undviker att bli tunnlad i situationen. Och Jonny Ortio som då kan lägga på handsken på pucken och blockera. Henrik Borgström. Malati. Nordin. Istället väljer tillbaka spel för Oskar Engsund till Niklas Burst. Burström. Hittar han något alternativ, väljer Rasmus Bengtsson. Och det som spelar väldigt tajt i mittzonen nu. Tillåter inte Oskarshamn att spela igenom. Nerlägg istället, Olli Palola. Och Jonsson. Sen Jonsson på nytt. Müller i för Karlqvist. Skottläge Karlqvist. Hjälmen på Jonny Ortio som signalerar till domare Ölund att han har fått skottet i ansiktsmasken. Återigen bra spel. Müller är här, tittar upp Karlqvist direkt från avbytarbåset. Och sedan också Nick Olesen som är där framför och skymmer för att göra livet lite surare för Jonny Ortio som räddar med målvaktsmasken. Patrik Karlqvist som har varit så bra under sin tid i IK Oskarshamn som har lett honom också till spel i Tre Kronor. Betydligt tuffare den här säsongen för Karlqvist personligen, men även för IK Oskarshamn. Karlqvist bryter, ligger helt rätt i försvarspositioneringen. Lukas Jasek till Karlqvist och Jonny Ortio! Det rånar på mot Patrik Karlqvist. Pile. Nej, det Karlqvist är ju Karlqvist i fjol. Då hade det varit måljubel för IK Oskarshamn. Men den här matchen så är det Jonny Ortio som får ut höger benskydd med minuten kvar utav den första perioden. Karlsson droppar för Johannes Salmonsson och Karlsson som får klubban upplyft av Tommy Ticka. Ja, just nu många bra intentioner hos IK Oskarshamn som trycker på för ytterligare reducering. Hampus Karlsson knackar med klubban. Müller fyller på i anfallsposition. One will. Ja, som sagt, en inledning väldigt, väldigt positiv för hemmalaget. Men på slutet här så har det varit Jonny Ortio med ett par riktigt svettiga räddningar som gör över att HV71 går till periodvila med ledning 3-1. Men Patrik Karlqvist möjlighet. Först över hur han bryter, sen give and go-spelet tillsammans med Lukas Jasek. Men titta också räddningen ifrån Jonny Ortio.
Det är en hög klass på den räddningen och vill jag påstå direkt avgörande för att Oskarshamn inte ska få ytterligare luft under vingarna. För det var en tuff inledning på den här matchen för gästerna. Men efter 0-3 timeout och målvaktsbyte så har det sett helt annorlunda ut för Patrik Karlqvist, Nick Olesen och gänget hos IK Oskarshamn. Övriga resultat i Frölunda så är det David Lilja som är det sista målskytt för gästerna Luleå, men där samma luffror som vi har i Jönköping och Rögle som leder på bortaplan mot Linköping med matchens enda mål där är en Chandler. Ja, vi ska få lite röster nerifrån våran intervjuposition. Om vi börjar med Oskar Ståhl Lyrenäs, vilken inledning och vilken öppning på matchen från er del, Oskar? Ja, nej, vi får ju maximal utdelning där första. Så förklart otroligt skönt sen. Sen får vi ett powerplay och då blir det lite oödmjuka och allt startar med att jag får ett dåligt pass och så sen. Sen får de energi och de kommer tillbaka till matchen och får långa anfall och vi får inte stopp på dem. Så nej, vi måste steppa upp här i andra. Just över som du säger, över. Ni får 3-0 tidigt i matchen. Klang och jubel och allt går redan väg. Vad säger ni till varandra efter reduceringen och när Johan Lindbom tar timeout? Ja, nej, men det är väl bara kolla hur det såg ut där ett tag. Det var lite hej, kom och hjälp mig. Det var väl lite som att alla ville bara framåt så vi glömde försvara. Så nej, vi gäller att vi kommer upp och spelar bättre spel över hela banan här i andra. Men som vi var inne på, Oskar, en positiv inledning på matchen och för din del skönt såklart att bli målskytt igen. Ja, nej, men det var skönt. Det var ett tag sedan sist så det var skönt att se den gå in. Det var väl en liten slumpuck som kom upp där i slottet så jag försökte bara skjuta så snabbt som möjligt och det var skönt att se den gå in. Nej, det är inga krusiduller där, bara rakt upp i taket. Ja, det kan vara det som behövs ibland. Stort tack så länge, Oskar. Tack, tack. Ja, ett hemmalag med 3-1-ledning. Men som sagt, siffrorna som kanske inte riktigt stämmer överens med den målmässiga verkligheten. Självklart ett effektivt hemmalag de första minuterna, men betydligt bättre utav Oskarshamn efter timeouten och 0-3. Men Patrik Karlqvist, återigen ett 0-3 underläge innan ni vaknade upp och började spela ishockey. Ja, det känns som det är standard, men det får fan inte bli så. Vi är inte vakna. Vi tar liksom inte rätt beslut. Egentligen, vi tar väl inte egentligen något bra beslut första 3 minuterna, men sen efter timeouten så tycker jag att vi spelar upp oss och det blir bättre och bättre. Det är klart de har ett par lägen också, men det har vi också. Så ja, det är bara att fortsätta som vi gjorde här i slutet. Men du är inne på det, Patrik, och jag tycker att du har en bra analys där över att efter 0-3, ni skapar, ni får ner pucken, ni håller fast den i offensiv zon och du är ju snubblande nära att få in reducering här i slutet utav perioden också. Ja, men som du säger, jag tycker vi vågar gå lite hårdare i forechecken också. Få fast lite puckar och sen vinner vi puckarna ur de situationerna. Och därifrån blir det svårt att orientera sig i egen zon för HV. Och vi rör lite på fötterna och rör lite på pucken. Sådär. Och som du säger, ett jättebra och jättefint läge. Jag får i slutet en underbar passning, men jag vet inte var den tar på. Då ska vi vara helt ärliga, men den går väl mellan benen men slinker utanför. Så nej, det är surt. Stort tack, Patrik. Tack. Ja, vi låter Patrik Karlqvist, även han, gå in i omklädningsrummet för att samla sig lite grann, få lite sporttryck eller någonting annat i sig och göra sig redo för den andra perioden. Vi har, även fast det står 3-1 på tavlan, men spelet väldigt, väldigt ovisst. Vart är vi på väg i den här matchen? Klang och jubel, första 3 minuterna för André Pettersson och company, men sen väldigt mycket Oskarshamn. Vi träffar Johan Lindbom när vi är tillbaka inför den andra perioden. Hemmalaget i ledningen efter den första perioden. En period med två vilt skilda ansikten.
med ett IK Oskarshamn som såg ut som han fortfarande var på väg till match när matchen hade inletts. Och sedan efter 3-0 så var det betydligt jobbigare för hemmalaget faktiskt när IK Oskarshamn tryckte på. Men som sagt, en inledning som gick i fullständig dur och harmoni för hemmalaget Oskar Ståhl-Lynenäs som trycker in 1-0 i den första maskan med Mark Langhammer som inledde mellan stolparna för hemmalaget chanslös på den situationen. Tommy Tickar med sitt fysiska spel vinner duellen och sedan Malaktis servering till lagkaptenen André Pettersson 2-0 hemmalaget. Och då var det klang och jubel som skulle bytas ut i klang och jubel deluxe. För 8 sekunder efter André Petterssons 2-0 mål så ringde målklockan på nytt i och med Henrik Borgströms fullträff. Även det rakt upp i taket bakom Marek Langhammer. Efter det här timeout Martin Filander, man skiftade målvakt och helt plötsligt så ser Oskarshamn ut som ett ishockeylag när man börjar prestera och till slut Gustav Westlund som är framme på tredje skottet mot en till slut då överspelad Jonny Ortio som gör ett par riktigt svettiga räddningar men lyckas inte komma tillbaks i position för Gustav Westlund. Sen var det även Patrik Karlqvist som får det här gyllene läget på Lukas Jarseks passning, men räddningen Jonny Ortio, den är inte femklassig, den är mer än så, den är fullständigt formidabel. Och Karlqvist som hamnar utanför målprotokollet i den delen. Men som sagt, Jonny Ortio med ett par riktigt svettiga räddningar. Och ja, 3-2 i den situationen med Karlqvist i slutet på den första perioden. Ja, det hade kunnat ge någonting. Det är ju som sagt ett hemmalag mot då IK Oskarshamn som har vildskilda delar utav den första perioden. Vi ska alldeles strax få Johan Lindbom till oss och alldeles strax också nedsläpp i den andra perioden. Johan, en första period för er med två skilda ansikten. Nöjd såklart med effektiviteten, men vad händer de resterande 17 minuterna i ert spel? Lite var ju övermod. Det började med att vi fick powerplay där istället för att få energi av det hela så får vi 2 turnovers på oss. Och så såg det väl ut hela tiden. Vi föder dem med turnovers, kontringar, så de är riktigt skickliga på och då blir det ut i försvarsspelet. Jo, jag får släppa dig där. Ja. Andra perioden som är i antågande. Tackar. Tack själv. Ja, jag hade ju velat känna lite grann mer där på Johan Lindbom, men tiden är inne för period nummer 2 med ledning för hemmalaget. 3-1. Men där Oskarshamn ändå måste känna över att man är bra med i matchen trots tidigt 3-0 underläge. Spännande att se då hur hemmalaget kommer att komma ut här nu till den andra perioden. Har man tag i spelet på samma sätt som man gjorde i inledningen på den första perioden? Bobby Nardella, Strålman, Nardella på nytt skottläge. Bobby Nardella, ställning, Nick Shore! Ja, man gör ju det. Man tar tag i taktpinnen direkt i inledningen på den andra perioden. Bobby Nardella ner mot Nick Shore som styr in 4-1 och HV71 som får en sån här kalasöppning på den andra perioden. Viktigt såklart för hemmalaget och tung inledning för Martin Flander och IK Oskarshamn. Men som sagt, styrningen Nick Shore påpasslig och han har ju varit så bra sedan han kom tillbaka till HV71 den här säsongen. Tillbaka då i ett 3-målsöverläge för hemmalaget. Brännström, Malatti 2 assistpoäng plus 3 i plus minus statistiken för Kalle Malatti i den första perioden.
Lundin blir av med pucken men jobbar tillbaka den tillsammans med Marcus Nenonen. Och Nenonen för Hugo Jonasson. Jonasson. Som sagt en avgörande faktor för HV71 i den här situationen framme och styr in 4-1 för hemmalaget och som vi var inne på 10:e målet, 12 assist totalt sett för Nick Shore. Lindbäck. Radanens. Adela som står väl placerad bara flippar ner pucken i Oskarshamnszonen. Stålman. Herman Hansson. Ticka. Sängström tillsammans med Hampus Karlsson jobbar ut pucken ur egen zon. Hampus Karlsson mot Stakistan. Robin Adela som kliver upp på fjärde plats i backarnas poängliga. 4 mål, 20 assist så här långt. Robin Adela som poängmässigt sett har varit strålande för HV71 den här säsongen. Ett frågetecken i fjol när Joel Aleggia försvann, men de skorna har han fyllt. Bobby Nardella. Salomonsson tittar sig över axeln, noterar Nick Shore. Andre Pettersson också där, men till slut pucken ut till Oskar Engsund. Ett avvaktande från Engsunds del gör att HV71 bibehåller trycket i offensivzon. André Pettersson. Pucken som ligger i skottsektorn undan till slut av Salmonsson. Publiken som satt efter inledningen något förstenade efter 3-0-målet och såg Oskarshamn komma närmare och närmare och närmare. Men nu med 4-1 så har det blivit lite mer ljud inne i arenan när Wagner kommer på nytt. Skottet högt. Mölgård, väldigt skicklig, läser han det uppspelet och Fiske Mölgård nära med kruset står pall. Sjöholm, Isak Brännström, Brännström via sargen tillbaka upp till Viktor Sjöholm. Bobby Nardella breddar på spelet, Isak Brännström. Hans Lindbäck. Lindbäck med skott som är något brett. Karlqvist istället, avvaktande. Tedenby snabbt framme och HV71 som vinner tillbaka pucken på nytt. Tedenby. Lindbäck. Trötta Oskarshamnsspelare som har varit inne på isen ett tag. Framförallt Anton Mülleri som till slut kan åka och byta. Men då kommer Tedenby med full fart framåt. Ticka. Krusen med klockhandskar. Oskar Fiske Mölgård med en fin aktion här över hur han läser spelet. Och sedan har avslutet här mot
Kruse. Ja, positiv. Trea i juniorernas poängliga dessutom. Tillsammans med Åke Stackestad, Herman Hansson inne för hemmalaget. Nenonen med Minex Horna och Viktor Lodin. Hille och Stackestad som krokar i varandra lite grann där bakom Kruse. Lodin. Inom en som finns framför det är en avvaktande utvisning som kommer på Jonny Ortio, 2 minuter tripping. Ortio i den sekvensen när han sträcker ut målvaktsspaden mot Markus Nenonen. Och det kommer att resultera i powerplay-spel för Oskarshamn. Där ser vi klubban som kommer upp mot Nenonen och Oskarshamns första möjlighet i powerplay. Ortio, utvisning sitts av utav Åke Stackestad. När IK Oskarshamn ska till att spela powerplay mot HV71. På de tre tidigare matcherna, 8 tillfällen har man fått, 4 gånger har målklockan ringt för Oskarshamn mot HV71 i powerplay-spelet. Första powerplay-uppställningen för Martin Filanders manskap gör det gällande att Phoenix och Horna testar. Tillsammans då med Patrik Karlqvist, Lukas Jacek, Markus Nenonen och David Quellwell. Ticka tillsammans med Nick Shore inne för att försvara för HV71 med Strålman Landén på backplats. Landén. Pucken i mittzonen, Quellwell börjar om. Ner den pucken på tennis. Kruse. Upp till Karlqvist. Karlqvist. Van Will. Svår väg att ta men tar sig förbi Måns Lindbäck. Han är undan i andra läget utav Anton Strålman. Lodin, Quenwill, ut mot Wagner som sätter fart. I mitten finns Lodin men får inte pucken när Herman Hansson utsträckt klubbavar i möjligheten. Kan man ställa upp då i ordnat powerplay-spel. Lodin, skottet både högt och brett. Och Anton Müller är som då får börja om när pucken dessutom ställer sig på högkant i egen zon. Müller i. Och sen runden för Lundin. Och har ett sekunder kvar, 10 till antalet. Müller i. Lundin. Lundin. Förstyrning och pucken ner i sarghörnet. Och Henrik Borgström som skickar den i runden för Nick Shore. Och det är ett fulltaligt lag. Här kommer möjligheten för André Pettersson och Kruse. Visar hela Husqvarnagarden att han har den i nypan. Bra snabb spelvändning utav hemmalaget men också en avgörande räddning från Kruses del. Man ser det långa uppspelet.
Och sedan André Pettersson som kommer så perfekt i farten, i tajmingen, i situationen. Och nyper den i plockhandsken. Lodins inspel, möjligheten här mot Jonny Ortio. Sedan här, det som vill ha utvisning på Lodin i den situationen. Så inte fallet utan fortsatt spel då 5 mot 5. Melgård. Burström. Rännström med lång klubba försöker hoppa sig förbi Oskarshamnsspelare. Engsund. Kjärsäck. Tedenby. Han sätter fart men kommer inte förbi Wagner. Wagner. Han var stark, han är där. Austin Wagner. Och tvingar HV71-backen Willem Almqvist att dra på sig en utvisning. Nytt powerplay-spel väntar för IK Oskarshamn. Biljett in här då för Martin Filanders manskap. Smart jobbat här utav Wagner som skjuter fart, och han är ju, kan vi någonstans påstå över att till och med Joakim Nygård i Färjestad skulle få problem att hänga med. Austin Wagner sätter de första 10 meterna, en otrolig utväxling han har när han trycker på med skridskorna, kanadensaren. Fortsatt inne på isen tillsammans då med Viktor Lodin, Ateka, Olle Palloland, Nick Olesen och Anton Mülleri är de som inleder powerplay-spelet för gästerna. Olesen skickligt håller kvar pucken i offensiv zone. Tommy Ticka som har varit ett ridjärn för HV71 och gör det stora, skitiga jobbet för hemmalaget. Får ut pucken för Oskarshamn att börja om i mittzon. Uppställda HV-spelare gör det trångt och svårt för Oskarshamn att få ner pucken i offensiv zon. Lodin. Så det går bättre med fart ändå inte, för det tar tvärstopp på offensiv blå. Mülleri. Salmonsson. Den. Quenwill stoppar på blå, får ner pucken djupt till Lodin. Olesen. Spelet, Lukas Jacek. Styrningen utanför och istället då Landén som trycker ner hela vägen till kruset. Quenwill. Lukas Jacek. Quenwill breddar på spelet över för Nenonen. Instick avsett för Phoenix Ahorna bryts ut av Måns Lindbäck. Quenwill. Quenwill på nytt. Salmonsson. Han aktivt fort ner till pucken. Quenwill. Trin i skottet istället. Lukas Jacek. Jacek och sedan Jonny Ortio. Som hinner tillbaka, vänder sig om med målvaktsklubban tryckt mot isen och förhindrar pucken med svag hastighet men ändå på väg mot målet från att gå över mållinjen. Men Jacheks möjlighet här, sedan Salomonsson, och där avvärjer han Jonny Ortio. Thank you.
16 sekunder kvar på utvisningen för Wilhelm Hallqvist i hemmalaget. Fila. Jonsson. HV71 återigen ett fulltaligt lag. Bobby Nardella. Svepande puck och passning över för André Pettersson. Och Hugo Jonasson emot sig och även Johan Jonsson. Nardella. Wagner ute på vänsterflanken får inte pucken och istället Hugo Jonasson. Gång på gång, vi ser det här tydligt över hur HV71 ställer upp i mittzonen när Oskarshamn har väldigt stora problem att ta sig igenom. HV-muren öppnar upp det för Oliver Kaski, men rakt i kombinatet på Sjödens powerbreak. Två stycken spelare, en i vardera lag, som har haft ganska jobbig säsong, var bejublad i fjol. Men André Petterssons fjolårssiffror tar vi och tittar på de här, och det här är spelet i lika styrka. Förra säsongen 35 poäng plus 5 och sedan med mål i den här matchen så har siffrorna snyggats till något i alla fall. Men 13 poäng den här säsongen och minus 2 för HV71s lagkapten. Och som vi var inne på, just den enheten som man mönstrar ikväll med André Pettersson tillsammans med Nick Shore och Henrik Borgström. Det här är ju en ledande kedja för HV71 som måste fungera. Det är de här som måste gå i bräschen produktionsmässigt framåt, ligga rätt i banan, göra saker och ting rätt för att det ska gå vägen. Så att Patrik Karlqvist inte finns på bänken just nu hos Oskarshamn. Det står att se hans status och om han kommer tillbaka i spel. Övriga resultat med 3-1 fortsatt för Frölunda och där Rögle med mål från Jan Pixel. Ledningen är borta mot Linköping. Som håller högsta klass i HV71 och har gjort så under flertalet år. Det är ju publiken, trots det att man har haft en lägre tabellposition. Sedan man kom tillbaka till SHL så har publiken alltid slutit upp. Det är bra tryck och bra beläggning inne i Husqvarna Gardens och även den här lördag eftermiddagen. Viktor Sjöholm ner för Nick Shore, Gwen Will. Burström. Henrik Borgström. Nick Shore tar över. Skottläge för Shore. Väldigt passning och då kommer 5-1. Ja, det är ett klapp spel. Och André Pettersson, två målskytt i matchen. Men någonstans som vi var inne på i powerbreaket, just över att få den här ledande kedjan
hos hemmalaget med André Pettersson, med Nick Shore, med Henrik Borgström. De har varit precis det vi var inne på. Gått i bräschen för HV71 så här långt i matchen och det är 5-1 på tavlan. Lekfullheten utav Henrik Borgström där Nick Shore tar vid, skickar in den i trafiken framför och så dyker han upp där som gubben i lådan, André Pettersson. Och det är väl inte de två svåraste målen han har gjort så här långt den här lördag eftermiddagen. 2-0 i öppen bur, 5-1 kommer det även det efter det att Kruse har blivit överspelad. En halv minut kvar på den andra perioden. En period som vi har målmässigt med 2-0 med skottstatistik 9-3. Engsund. Ståplatspubliken bakom Jonny Orpio nynnar Pippi Långström och studsar upp och ner som små gummibollar uppe på betongläktaren. Isak Brännström, vilken aktion! Vad enkelt det blir när Isak Brännström gör det där och sedan lyfter han över en överspelad Emil Kruse. Det ser ihåligt ut stundtals. Väldigt, väldigt ihåligt i Oskarshamns försvarsspel. Brännström som kastar sig mot Niklas Burström. Hans Lindbäck. Följer med upp i anfallet. Nardella med skottet högt upp i kombinatet på Emil Kruse. Det känns som att det är närmare 6-1 för tillfället än vad det är 5-2. För just nu så är det mycket HV71 mot Emil Kruse. Just nu kan ni streama historien om Zlatan på TV4 Play från arkivet. TV4, hela historien från Zlatan fram till avskedet. Sen ner mot Johan Jonsson. Hugo Jonasson. Rasmus Bengtsson. Styrning, räddning Jonny Orpio undan utav Måns Lindbäck. Radan Lenz. Oskar Engsund, lagkaptenen. En icing när Nick Shore är först till pucken. Wagner, god fart, räddning med axeln på Jonny Orpio. Mm.
Oskar Engsund ville se en lekfullhet på Oskarshamn. Så här sa han inför matchen om deras spel idag. Nej, men det är väl mer bara att vi ska bli så avslappnade ut som möjligt. Det var misslyckat med innan att vi har varit lite för spretiga, varit lite för axlarna upp istället för ner. Inte vågat spela ut helt 100, och det måste man göra när man spelar Oskarshamns hockey. Ja, det var det han sa inför matchen över hur man skulle spela. Och i ärlighetens namn så har du ju inte sett speciellt bra ut. Återigen i egen zon med 5 mål i snitt med Thomas Fröberg med den blicken. Det säger det mesta. Thomas Fröberg som satt nedanför min position i den första perioden lämnade platsen för att gå runt in i arenan istället, för att det är frustration hos Fröberg, och blicken där, det sa det mesta. Siktet, och till slut så ledsnar Kristoffer Holm och höjer upp höger näven. Utvisningar är att vänta, och högst troligt någonstans är ju såklart en dubbelutvisning. Föga förvånande, Tommy Ticka där i närheten, men även Lukas Jacek som kom in som tredje gubbe där i situationen. Ja, som sagt, det är tufft läge såklart. Vi kan prata om det hur mycket som helst för Oskarshamn, men för att kunna klara ett kval så självklart det primära. Man måste helt enkelt strama upp i defensiven, för det går inte att släppa 3-0 tidigt i var och varannan match till motståndarna innan man börjar spela ishockey. Utan här gäller det framförallt under landslagsuppehållet. Samla gänget och sedan dra upp strukturen av försvarsspel inför det som kommer ska. Sen är vi kvar på andra perioden. Mot ett HV71 som just nu kontrollerar varenda centimeter, är känslan ute på banan. Där IK Oskarshamn gör vad man kan men sitter inte ihop som ett lag. Spretar väldigt mycket och allting som just nu går HV71s del efter tidigt 4-1 här i den andra perioden, som man har fullständig kontroll på den här matchen. Lodin vispar in, det blir ett friläge för André Pettersson för 3 mål i samma match! Och han är hattrickskytt när kepsar och mössor flyger in på isen i Husqvarnagarden. Och det är signifikativt för hela Oskarshamns försvarsspel. När man inte tittar på var är pucken, man åker på byte. Och André Pettersson, han får en autostrada utav isyta ner mot Emil Kruse. Titta den här situationen. Lodin vispar in, tar på en klubba och sedan... Ja,
André Pettersson. Halloj och hej, rakt upp i krysset. Och tre mål hattrick för lagkaptenen André Pettersson. Pettersson på nytt, försöker bara vispa iväg pucken mot Henrik Borgström när vi har slut på två perioders spel i Husqvarnagarden. Det är en tom blick på Hynex och Horna. Det är glädjande blickar. Och sen Emil Kruse, när han är på väg ut så stöter han ihop, tror att det är med Måns Lindbäck, och det blir lite irritation. Och Pile dessutom som trycker till Axel Landén efteråt. Irriterat. Och det kan man ju förstå någonstans från IK Oskarshamn. Men det är... Ja, det är håglöst, det är frustrerat, det är uppgivet. Jag vet inte på vilket annat sätt man kan säga det hos IK Oskarshamn just nu. Men HV71 och André Pettersson som har haft en god effektivitet i den här matchen. Någonting man har saknat sett till de senaste matcherna. Och vad ska Oskarshamn göra? Ja, någonstans så man måste ju börja med de små delarna. Och ja, vi vänder väl ner direkt till Jonas Engström. Ja, vad tänker du efter två perioder, Jonas? Ja, det är tufft här. Jag förstår det, men alltså det är håglöst, det är ihåligt. Alltså, hur är det att spela där ute? Ja, men det är svårsummerat. Bitvis i byterna så jobbar vi på bra och vi får bra sekvenser, men sen så... Liksom det är otroliga dippar och sen tar vi liksom inte vara på pucken när vi väl har den. Ja. Jag får känslan här uppe, Jonas, inte för att strö salt i såren, men det känns inte som att ni sitter ihop som en enhet, utan ni spretar väldigt mycket. Det är en och en istället för att sitta ihop i spelet utan puck. Ja, men det är någonting som får stå för dig, Jörgen. Ja, hur ser du på det då? Ja, jag tycker att vi försöker där ute, alla sliter. Det är klart att det är ganska stukat i skallarna och vi jobbar på hela tiden, men de här målen och framförallt liksom man ser en resultat av att vi slänger in en puck i anfallszon där nu i slutet så studsar det triläge och så smäller det. Det är ganska tuffa mål också. Hur omgrupperar ni nu då, Jonas, i periodpausen för att bygga på någonting för er del? Ja, nej, men det blir ju att försöka titta på vårt spel. Vi får liksom skita i vad som står på tavlan rent ut sagt och spela ut efter våra styrkor och förmågor och sen får vi liksom bygga de delarna, liksom byte efter byte och bara liksom hålla ihop. Stort tack, Jonas. Tack för det. Ja, som sagt, 6-1 på tavlan med mycket som studsar HV71s väg, men man gör det också kontrollerat här i den tredje perioden. När man får tid utdelning, man sätter direkt tonen i den andra perioden. André Pettersson, tremålsskytt. André, hur viktigt är det för er att ni fick in den fyran i upptakten på den andra perioden? Ja, men det var viktigt. Får man bara stå på andra och sätta dem på hälarna direkt. Men känslan var annars efter en fin inledning över att ni inte gick på hälarna, absolut inte. Men Oskarshamn kom in bra spelmässigt i den första perioden. Ja, det gjorde de. Det var lite därför vi tog timeouten. Vi slappnade väl av lite efter 3-0 som kom väldigt fort. Så vi tog en timeout och sen redde vi ut den perioden och samlade kraft inför andra. Vi pratade ju med varandra inför matchen, André, just det här med att få utdelning och effektivitet. Tre mål, en assist från din klubba så här långt. Vad säger du om två perioder spel från din sida? Ja, men det är utdelning. Jag har haft gjort mål på nästan de lägen jag har haft. Jag hade väl ett halvfriläge där med som jag kunde förvaltat. Men det är skönt när vi lyckas göra mål. Jag tycker inte att kanske att det är vi som spelar superhockey, utan de bjuder på mycket mer, om jag ska vara helt ärlig. För att fortsätta, vi vet ju tabelläget. Inför matchen är 9 mål bakom Modo. Hur viktigt är det för er att fortsätta att producera och gnugga på nu sista 20? Nej, vi tar en match i taget här och går för 3 poäng varje match. Vi tar en match i taget helt enkelt. Vi kollar inte någon målskillnad eller någonting, utan vi vill
ta så många poäng vi kan här i sluttampen. Stort tack, André. Tack. Ja, klart. Tusan att man går på att man vill vinna matcherna, men som sagt, med en negativ målskillnad så blir ju det också naturligtvis viktigt för HV71 i deras fortsatta kamp över för att undvika negativt. Som IK Oskarshamn är på väg till, och man har nog insett över att det kommer att bli definitivt kval just nu. Underläge 6-1. Tung tredje period kanske väntar för Filander, Fröberg och de övriga spelarna. Det är frustrerat hos gästerna. Vi träffar Martin Filander inför den tredje perioden. Sex till hemmalaget efter två perioders spel, och det har varit en målmässig klang och jubelföreställning för fullsatta läktare i Husqvarnagarden sett över två perioders spel. Tungt, mycket tungt för IK Oskarshamn som, ja, man har en rejäl resa framför sig. När vi tittar till öppningen på den andra perioden, när Nick Shore efter en fin avslutning för Oskarshamn i den första perioden, när man tryckte och var nära reducering 3-2 istället upptakten på den andra perioden, så är det Nick Shore som öppnar upp målskyttet direkt. Nära är man i IK Oskarshamn att få till en reducering. Johannes Salmonsson som är nära, men Ortio med spaden som avvärjer den möjligheten. Och sedan kommer André Petterssons andra mål och HVs femte. Och därifrån någonstans så kändes det än mer ihåligt och uppgivet. Såklart, mycket tack vare siffrorna på tavlan. Men det blir med ett utropstecken här med fåtalet sekunder kvar när André Pettersson lyfter in sitt tredje och HVs sjätte match eller mål i den här matchen. Martin Filander, tufft såklart för din del. Vad har ni sagt, vad har ni pratat om i omklädningsrummet nu inför en tredje? Ja, det är dags att göra det här med någon typ av värdighet för det här som händer på. I andra perioden är vi inte alls nöjda med, såklart. Det är riktigt, riktigt låg nivå på våra beslut. Och ge bort mål som inte ska finnas, såklart. Så att, det är upp i ringarna här nu. Vi måste få med oss någonting från den här matchen. Och det gäller att bevisa för varandra att vi kan ha bra prioriteringar i spelet. Även i en sån här match. Martin, vem är det som tar tag i snacket i omklädningsrummet då? Är det du? Är det de ledande rutinerade spelare? Eller vilka är det som tar tag i det nu? Men det ena utesluter inte det andra. Jag tar tag i när jag är där, men det är klart spelarna är ju delaktiga i den diskussionen, och framförallt så pratar de med varandra. Så att alla vi måste ta tag i taktpinnen och hjälpa varandra framåt här. Stort tack, Martin. Tack. Det här är ju en av de ledande spelarna som vi såg i Jonas Engström. Men de bilderna som vi såg efter slutsignalen i den andra perioden, när Oskarshamnsspelarna uppgivet, frustrerat, slår med klubban i isen, det är tomma blickar. Det är klart att det är 20 minuter kvar. Det är ett underläge med fem puckar. Matchen är ju så gott som körd, absolut. Men någonstans i alla fall, som Martin Filander är inne på, det handlar om en värdighet. Inget tuttal om det. Utan värdigheten gör ju över både för det här gänget, killarna och tjejerna som reser land och rike runt för att stötta IK Oskarshamn och gör ett jättehärligt jobb. Men det måste ju också finnas för lagkaptenen Oskar Engsund som är Oskarshamnsbördig. Alltså, det finns så mycket som måste upp i Oskarshamns spel, inte bara i den tredje perioden utan självklart över resterande del, och det kommer att bli säkerligen ett par riktigt hårt välvalda ord efter den här matchen. Men sen framförallt så handlar det om och där kommer väl landslagsuppehållet otroligt lägligt för IK Oskarshamn, och det landslagsuppehållet. Det är 20 effektiva minuter bort innan man får gå på lite ledighet, komma ifrån varandra, men sen framför allt börja bygga på någonting framåt.
Engsund. Ser vi också att man har stoppat in Johannes Salmonsson i den här första enheten med Lukas Jacek och Austin Wagner. Vi sökte information om Karlqvist men fick ingen sådan från Oskarshamnslägret. Lodin. Pila. Spel då för hemmalaget med Borgström, Nick Shore, Radan Lenz, André Pettersson och Oliver Kaski. Som sista utpost på blå linjen. Kaski. Nick Shore. Baka Kaski, Nick Shore. Borgström som står framför Kruse. Samtidigt som Kaski börjar om. André Pettersson, fin skarv! Kaski som sökte Henrik Borgström. Shore för Kaski. Kaski på nytt. André Pettersson som står ett skott redo, får också pucken där. Och Pettersson nära, men utsida på blockhandsken avvärjer från Kruses del. Pettersson på nytt. Räddare på spelet, Tedenby. Fiske Mölgård. André Pettersson. Sugen på ett fjärde och tangerar Sundbygård istället. Oliver Kaski. Ny poäng för André Pettersson den här lördag eftermiddagen. När Oliver Kaski trycker in ett handledsskott ifrån blå i numerärt överläge. Och 7-1 då på tavlan och Oliver Kaski under målet för säsongen. På samma hakningsutvisning Viktor Lodin och André Pettersson som tittar upp när Kaski visar hela bladet. Det ser vi också här. Titta framför målet Henrik Borgström med tröja nummer 19. Hur han är i skottlinjen mot Kruse hela tiden. Kruse har inte en chans att se när skottet från Oliver Kaski avlossas. Behöver inte alltid vara de här stenhårda slagskotten utan ofta de här tysta skotten. Handledsskott, dragskott från blå som med mycket trafik framför motståndarmålet kan hålla målvakten en hel del problem, så också fallet i den situationen. Westlund som går omkull mot Nardella. Salmonsson. Ström.
igen. Lös passning som rullar ut då i André Pettersson, vi var inne på det innan matchen startade, så tände vi upp den här enheten och sa det över att det är de här tre herrarna som ska gå i bräschen för HV71 i slutdelen av säsongen med Henrik Borgström, Nick Shorebill och också André Pettersson. Så här ser det ut poängmässigt, och en härlig lördag såklart för lagkaptenen som kommer tillbaka och har spelat ett antal matcher efter sin tuffa skada. Skönt såklart för André Pettersson att få målmässig och poängmässig utdelning i den här matchen mot Oskarshamn. Odin. Sen Isak Brännström försöker man fast pucken där i sarghörnet. Jonsson tillsammans med Palola. Sjöholm stark när han kommer ut med pucken från trängt läge. Viktor Sjöholm. Nick Shore. Pucken för Henrik Borgström, Borgström, Borgström! Nick Shore. André Pettersson med den första kedja på väldigt spelhumör just nu. André Pettersson, Nick Shore, positionsändringar hela tiden. Give and go-spel från första enheten i HV71. Jonas Engström, offside-avlåsning med Gustav Westlund är för het in i offensiv zon. David Quinn, Willow Company. 153 insläppta mål så här långt. Det här är ju någonting som man måste såklart strama åt rejält. Och det är ju bara tillbaks till ritbordet. Det är ett landslagsuppehåll som vi var inne på. För Oskarshamn att bygga vidare på sedan resterande 12 omgångar innan vi stänger grundserien. För att Oskarshamn är ju också inne på det nu över att det kommer att bli kvalspel. Mot något utav de andra lagen, och det kommer ju bli en riktigt kittlande avslutning. Och gissa att HV-supportrarna i alla fall kommer ju att vända tillbaka för att se vad som händer i Örnsköldsvik ikväll när Modo tar sig an Färjestad. Örnsköldsvik som laddar för fest när man ska hylla en av de stora, Marcus Näslund, senare ikväll. Tidenby. Viktor Sjöholm. Och så nästa som kommer när det är klapp, spel. Och HV som spelar ut hela registret den här lördag eftermiddagen när en fullsatt salong till 99% HV-supportrar får jubla för åttonde gången den här lördag eftermiddagen. Viktor Sjöholms nerlägg för Måns Lindbäck som serverar öppet mål till Radan Lens, och jag tror, om jag har räknat rätt någonstans, att det är det tredje öppna målet som HV-spelarna får. Och Martin Fernanders frustration, ja, den är ju ganska tydlig. Och någonstans, vi var inne på det inför den tredje perioden, att det handlar om en värdighet. Och ja, man måste se sig själv i spegeln hos IK Oskarshamn. Men just nu många fina mål från HV71 som vi var inne på. Han spelar ut hela sitt register så här långt. Och som André Pettersson också väldigt ödmjuk var inne på efter den andra perioden över att man får många lägen för att
tyvärr så är det så att i Oskarshamn, om vi ska vara ärliga, har bjudit på en hel del utav möjligheterna för HV71. Avvaktande utvisning kommer att komma på Oskarshamn. Det är powerplay-spel som väntar för hemmalaget. Klickar ner mot David Quenwill som får åka ut och sätta sig på utvisningsbänken. Och det är såklart, det är ju så över att frustrationen spelar ut. Crosschecking utvisning, men det här är ju ingenting som hjälper laget heller. Vi ser situationen där, Quenwill som trycker till och får då åka ut och sätta sig på utvisningsbänken. Men det är ju... det är ju det här över att man vinner inga matcher från utvisningsbänken. Det är ju sedan gammalt, men man måste någonstans ha en disciplin. Och även fast resultatet går emot, frustrationen är enorm. Ja, Kaski målskytt i senaste powerplayet med André Pettersson. Kaski försökte göra en liten tillbakakaka, det vill säga passa André Pettersson, eftersom det var Pettersson som passade fram till Kaskis mål i numerärt överläge. Kaski på nytt. Herman Hansson, ny avvaktande utvisning den här gången. Oskar Engsund som kommer att åka ut för en hakningsutvisning. 6 sekunder kvar på David Quenwills utvisning, så blir det Oskar Engsund som får åka ut och sätta sig på utvisningsbänken. I spel 5-3. Första powerplay-enheten då som kommer in. André Pettersson signalerar mot Oliver Kaski. Ha koll på utvisningsbåset när Quenwill alldeles strax kommer in. Det behöver han inte ha för att HV71 kontrollerar pucken. Kaski. Fyra utespelare gällande för hemmalaget. När André Pettersson tangerar Marcus Ylvegård den här säsongen, det vill säga 4 mål i samma match. Marcus Ylvegård i Växjö hade det borta mot Skellefteå. Nu har André Pettersson det också mot IK Oskarshamn. Tajmad den här matchen i alla situationer. Se här över, han bara kommer in med klubban i isen och återigen ett mer eller mindre öppet mål för André Pettersson att stöta in sitt fjärde och HV71 9:e mål för eftermiddagen. Thank you.
Ja, största förlusten för IK Oskarshamn i en match borta mot Färjestad. Den slutade 12 mål mot 1. Och med dryga 10,5 minut kvar så är det 9-1 på tavlan nu för hemmalaget HV71. Isak Bränström, bra räddning, Kruse som kommer ut blixtsnabbt och avvärjer möjligheten för Isak Bränström. Ny anfallsvåg från hemmalaget, Axel Landén, Landén. Engsund täcker undan. Då sticker Tedenby i mitten och Jonasson som avvärjer den möjligheten. Han står upp på offensiv blå, gör att Oskarshamn har kvar pucken i offensivt läge. Tedenby kommer en mot en. Och det är återigen utsidan, ovansidan på plockhandsken från Kruse. Westlund liggande. Malachti. Herman Hansson. Stackestad! Pettersson tillsammans med Henrik Borgström. Pettersson sökt inspel mot Nick Shore. Ja, en hemmapublik som trivs rejält. Och för borta supportrarna som har sökt sig mer och mer upp till den baren som finns på deras sektion. När Isak Bränström gör det än värre. Och det är väl kanske något starkare än bara pilsner som behövs nu för Oskarshamn-supportrarna som är på plats. När Isak Bränström styr in 10-1. Det är 10-1 på tavlan för hemmalaget HV71 mot Oskarshamn. Strålman hittar Ståhl Yrenäs som tittar och tittar och tittar och sedan ja, kommer han helt fri på bortre stolpen. Och det kan ju inte vara kul
och roligt att vara ishockeymålvakt i IK Oskarshamn, varken för Emil Kruse eller Mark Langhammer. Man gör det man kan, absolut, men man får ju ingen som helst hjälp från sina utespelare. Nardella. Knappehockey. Antingen köra resterande tid med rullande tid, eller så får Oskarshamn sätta in två extra spelare eller någonting liknande. Nej, det är skämt åsido. Det är inte värdigt i Oskarshamn. De är så mycket bättre än en 10-1 den här kvällen. Ja, utvisning återigen. Gustav Westlund och powerplay-spel som väntar för hemmalaget efter en där trippingen på Tommy Ticka. En av förgrundsfigurerna den här lördag eftermiddagen hittar vi lagkaptenen André Pettersson, som i den här matchen så här långt har tangerat Marcus Sylvegårds notering som bästa målskytt den här säsongen med 4 mål i en och samma match. 2 andra målet kom i den andra perioden och följdes på när han gjorde hattricket med 13 sekunder kvar i den andra perioden, och sedan här i den tredje sitt fjärde. Och det finns ju möjlighet för mer för André Pettersson, som nu då har hämtat in 9 plusmål. Det här är otroligt viktigt. Modo just nu 2 poäng före. En match såklart mindre spelad med tanke på att de spelar kvällsmatchen mot Färjestad. Men just det här med målskillnaden, ja, där har HV71 ätit upp allting och kanske mer därtill när det är 6 minuter kvar och numera också nummer 1 överläge. Pettersson. Och det är nära, nära med Kruse som håller kvar och trycker ner, och pucken ligger till slut i Kruses handske. Ja, tung kväll för IK Oskarshamn. Tittar vi på de stora förlusterna den här säsongen så är båda lagen representerade. 10-1 just nu, där är Växjö. Även de hade lekstuga i en ombyggnation som då Oskarshamn hade i den delen av säsongen när man mötte Växjö. HV71 som går för mer i numerärt överläge, och sedan hade vi ju också där 0-8. Han har varit saknad i den sjätte matchen i rad. De 5 tidigare har inneburit förluster för HV71, men Simon Önerud som får applåder utav hemmapubliken. Otroligt viktig kugge i Johan Lindboms lagbygge. Hade ju en fin trend Simon Önerud precis innan han var skadad. NR22 var på utvisningen på Gustav Westlund. Här kommer André Pettersson. Sökte sitt femte. Borgström försökte skarva in den passningen på tennis från Nick Shore. På något sätt så går alltid puckarna till HV-spelare i 50-50 situationer. Här kommer Katski. Återigen blockhandsken som räddar Emil Kruse. Och det är alltså ovansida. Ortio är långt ute. Serverar Pettersson. Och då är det en läcker plockhandske utav Kruse när han fångar pucken den här gången. En läckert spel där utav Jonny Ortio. Blixtsnabbt är han med på att 4 Oskarshamnsspelare åker och byter. Nu nästan uppe vid teckningshinklarna när han skickar iväg den passningen till André Pettersson.
Tyske Melgaard. Bobby Nardella. Och Lydenäs. Nardella. Tyske Melgaard. Och på ryggen till Nardella. Westlund och återigen inne på isen. Oskarshamn fulltaligt. Tyske Melgaard. Strax utanför. Nardella. Sund. Olli Palola. Åker ner mot Anton Strålman. Lapp på nytt. One Will. Pila. Johnny Ortio som får göra ett ingripande med blockhandsken för att nypa den pucken. Här ser vi Ortios fina spelsinne när han går ut och nyper den pucken, men sen också en bra räddning utav Kruse. Tittar vi här från januari 1992, största segern 12-1 för HV71 mot Modo. 10-1 och en andra plats nu då för Jönköpingsgänget med 3 minuter kvar. Till Anton Mülleri. Saorna, tung kväll, mycket, mycket tung match mot HV71, alltså -4. 4 spelare i Oskarshamn som har -4. Viktor Lodin, David Quenwin, Minak Saorna och Niklas Burström har samtidigt varit inne på 4 baklänges mål och inget framåt. Kommer 11 sekunder kvar. 6800 spelare på plats den här lördag efter middagen. Flertalet nöjda, såklart. Men från icke-dicke-doaland så får man åka hem och slicka såren rejält den här lördag eftermiddagen. Forsström. Nick Shore. Det är Pettersson. Som är skitförbannad på André Pettersson som behåller lugnet när han får en näve upp i ansiktet på Hugo Jonasson som får då åka ut och sätta sig på utvisningsbänken för roughing. Och har man gjort 4 mål och desto fler poäng också så kan man ta att man blir lite krosscheckad och så vidare. André Pettersson håller lugnet, är alldeles rutinerad för att gå på den situationen och powerplay-spel då som väntar för laget. Ska vi prata hockeylabbet och statistik. Kanske någonting att lyssna på för Martin Filander och Oskarshamn över hur man ska
spela försvarsspel för att ta sig an ett kvalspel. Svaren kanske finns där. Pettersson. Kaski. Kaski till Pettersson. Återigen Kruse som dröjer sig kvar med blockhandsken för att förhindra André Pettersson att bli femmålsskytt. Kliva överst majestät i noteringen för antal mål i en match den här säsongen. Pettersson. Kaski, André Pettersson skjuter rakt på Oskar Engsund. Ja, slut nu till Husqvarna Garden. Det var 6800 när vi inledde den här matchen och jag tror att 6700 i alla fall står upp och applåderar för sitt hemmalag som tar en synnerligen viktig seger i jakten på närmast lag Modo. I slutdelen man går till landslagsuppehåll med en, jag tänker mig, väldigt, väldigt skön känsla hos Jönköpingsgänget. För Oskarshamn så är det en riktigt svidande förlust och här vill det till att man går tillbaks till ritbordet för att hitta ordning på spelet som inte har funnits, framförallt försvarsspelet på hela säsongen. Men nu är goda råd dyra för Oskarshamn om man ska få till en vändning i slutet på säsongen. När Stål-Lyrenäs missar och det är det sista som händer. Vi har Oskarshamn som vinner med 10-1 mot IK Oskarshamn. Och Johan Lindbom får precis de svaren han eftersökte och ville ha i den här matchen. Han har en lagkapten som gör 4 mål och dessutom lägger där till 2 stycken assist och 6 poäng på André Pettersson den här lördag eftermiddag. Ja, Martin Filander, en otroligt tung lördag eftermiddag i Jönköping. Dina tankar så här långt? Ja, de är svårsorterade. Rent utav bedrövligt. Så att får nog samla oss lite grann när man kan säga något vettigt om det här, måste jag säga. Klart man tycker jäkligt synd om supportrar och alla i klubben och alla runt om som är tvungna att bevittna det här. Men det är vad det är. Vi måste repa mod. Det här är inte okej. Men på vilket sätt nu? Nu väntar ett landslagsuppehåll. Hur kommer ni att göra, Martin? För att, som du själv är inne på, så här får det inte se ut. Nej, men vi måste ju helt enkelt liksom se oss själva i spegeln och börja ta tag i våra egna prestationer. Jag menar, vi har 2 målvakter som blir helt uthängda den här matchen. Och vi ger oss själva ingen rättvisa och det är liksom inte okej. Men samtidigt måste vi hela tiden blicka framåt i det här läget. Det här kan vi inte göra någonting åt nu, utan på något sätt så är vi på bottens botten här nu. Så nu finns det bara upp från det här läget. Martin, du förstår var jag är på väg nu någonstans, men den här frågan måste ju ställas, för många lag i eran situation har ju skiftat tränare. Anser du att du är rätt man att leda Oskarshamn i ett kval? Det kommer jag alltid anse. Det är någon annans beslut, så att, jag spekulerar inte det. Jag kommer göra mitt allra bästa varje dag för att klubben och laget ska må så absolut bra som möjligt. Känner du att du har Fröberg och styrelsens support? Det gör jag. Då säger vi tack för idag, Martin. Tack. Då återstår det att se över hur man kommer att göra i IK Oskarshamn. Martin Filander, all heder. Absolut, vi ska lyfta på hatten för honom för att han alltid ställer upp och är vältalig i sin analys kort efter match. För att det är absolut inte lätt och framförallt inte efter 10-1 i rumpan, men så där ska jag verkligen lyfta fram och hylla Martin Filander för hans analyser efter matchen. En nöjdare tränare i Johan Lindbom när det får fullständig effektivitet den här lördag eftermiddagen, Johan, och det måste kännas skönt för dig om vi bortser från de 17 minuterna där i den första perioden när det såg lite virrigt ut.
Det här med vi har maxutdelning idag, jag är glad för det och glad att vi äntligen får göra mål och säga, rätt målskytt. Alla är värda mål, men det är gott att Pettersson och gänget där får igång det riktigt. Det tar vi med. Och sen måste jag ändå säga att 6-1 efter två speglar inte matchen. Jag tycker inte vi gör någon höjda match i de första två perioderna, men vi har grym effektivitet och sen i sista så blir det mer kamp att Oskarshamn lägger ner den, vi går fram. Men samtidigt, Johan, också, ni vinner kamperna framför Oskarshamns mål, även fast det kanske inte speglar matchen. Men ni är där. Ja, jag håller med dig. Borgström har vi 3-4, han står framför. Och det är egentligen hans mål, det är enklare än inte målvakt att se pucken. Så att vi gör många bra grejer absolut också, men försvarsmässigt så där har vi. Jag tror vi är över 20 turnovers i de två första perioderna. Det håller inte i längden, men med den grymma effektiviteten och det är vi gläds med idag. Vi har gläds mig fruktansvärt för att vi äntligen gör mål. Det känns som vi har samlat ihop det här och det var islossning rejält idag. Johan, att gå då på ett landslagsbreak med den här känslan. Ni har hämtat in 9 mål som ni var i underläge mot Modo. Nu är det 2 poäng som skiljer med samma målskillnad. Hur tar man sig an landslagsbreaket nu i Jönköping? Ja, men lite sköna givetvis. En förlust till idag så hade det varit jobbigt. Men jag tycker det är god energi. Det var god energi efter timme och match med. Och jag är glad för grabbarnas skull med utdelningen idag. Hur lägger ni upp det nu fram till den 13:e när det är omstart för SHL? Ja, vi vilar kropparna här nu 2 dagar, sen kör vi nästa vecka vardagarna och sen så återsamling på söndag och match på tisdag. Stort grattis till 3 poäng, Johan, idag. Tackar. Ja, nöjd HV-tränare. Tackar för det som Johan själv var inne på över att man har ju inte haft effektiviteten i Jönköpings gänget sett till de senaste matcherna och idag så fick man ju ja, verkligen fullständig effektivitet. Och då ska vi gå igenom samtliga 11 mål som blev när HV71 rivstartade den här lördag eftermiddagen. Oskar Ståhl Lyrenäs fram till 1-0 tidigt in i matchen. 52 sekunders spel och en drömöppning såklart för HV71. Tommy Ticka med ett stort jobb mot Oskar Engsund och vinner den duellen med André Petterssons första mål. Inte speciellt svårt att slå in den när Kalle Malahti serverar öppet nät och en överspelad Mark Langhammer i den situationen. Pucken hann knappt att släppas och framförallt supportrarna inte sätta sig innan det var dags att ställa sig upp igen. För nytt måljubel, Henrik Borgström fram till 3-0. Det skilde 8 sekunder mellan 2-0 och 3-0 i den här matchen. En reducering och ett upplyftande spel från IK Oskarshamn efter det 0-3. När man tog timeout, bytte målvakt, så lyfte man upp spelet. Och Gustav Westlund som trycker in reduceringen efter det här timeout för Johan Lindbom och HV71. Och ett viktigt skede i den här matchen direkt i inledningen på den andra perioden. Nick Shore som styr in 4-1 bakom Emil Kruse. Och André Pettersson, som sagt, 4 mål. Här kommer hans andra när han dyker upp och trycker in 5-1. Återigen i ett öppet mål och han tänkte väl någonstans att ska jag göra något mål så ska det väl i alla fall vara med en målvakt som är på plats. Men det spelade ingen roll för när 6-1 kommer här med 13 sekunder kvar på den andra perioden och ett friläge när hela Oskarshamn försvinner iväg efter den felpassen så trycker han upp HVs 6:e och sitt 3:e mål när HV71 rycker ifrån i den andra perioden. Och 3:e perioden, det fortsatte med mer mål den här gången. Oliver Kaski i numerärt överläge. Och sen någonstans ett uppgivet IK Oskarshamn som inte står emot när HV71 fortsätter att producera. Och återigen då, Radan Lenz med ytterligare ett mål i mer eller mindre tombur. Fin passning utav Måns Lindbäck som serverar checken öppet nät.
André Pettersson, var han klar för kvällen? Nej, ändå inte riktigt. Utan han dyker upp här och gör sitt fjärde mål och tangerar i och med det Marcus Sylvegårds notering från Växjös match borta mot Skellefteå. Och fyra mål i en och samma match. Och det var inte stopp där, utan Isak Brännström som fick sätta sista målet i matchen. Det här är alltså den näst största segern i HV71s SHL-historia. Tidigare då från 92 som ni ser när det slutade 12-1 på hemmaplan mot Modo. Ja, som sagt, en klang- och jubelföreställning för hemmalaget efter 10-1 mot IK Oskarshamn. Det är ett HV71 som går ut härifrån Husqvarnagarden den här lördag kvällen, som det har blivit nu, med huvudet högt och ryggen rak. Och väldigt spännande att se någonstans hur Oskarshamn kommer att agera nu under landslagsuppehållet. Där man skjuter 39 skott på mål för hemmalaget. Fin utdelning som vi var inne på. Sista blir ju skottvillige från hemmalaget, 19-3 i skott i tredje perioden. De övriga matcher gick segrare till Frölunda och Rögle. Starkt av Rögle som har historiskt sett haft det svårt i Linköping. Nu kvällsmatcher, Leksand mot Örebro, Växjö, Timrå och i Örnsköldsvik så ska man då hylla Marcus Näslund. Och nog blir det en härlig kväll kanske i Övik, i alla fall innan pucken släpps med hyllningen där för Marcus Näslund. HV71 närmar sig, nu skiljer 2 poäng, och som vi var inne på, just vikten över att man gör 9 mål. Man hämtar in samtliga mål som man hade i underläge mot Modo, och nu kan vi säga att nu skiljer det verkligen bara 2 poäng, och det tajtar till sig rejält. Och räkna med att HV-supporterna kommer att gå hem nu och kolla på vad som händer i Övik mellan Modo och Färjestad den här kvällen. Imorgon så är det Malmö mot Skellefteå. Sen är det landslagsuppehåll. Och när vi är tillbaka efter landslagsuppehållet så väntar för HV71s del bortamatch mot Färjestad. Och Oskarshamn tar sig an Linköping på hemmaplan. Det är det vi har när vi är tillbaka från landslagsuppehållet. Tills dess så väntar det som sagt kvällsmatcher ikväll och sedan hockey imorgon. Hockeyallsvenskan, de kör på, så att det finns ju live-hockey att ta del utav. Men vi knyter ihop den här säcken ifrån Jönköping med att kort och gott konstatera bara att HV71 vinner mot Oskarshamn med tydliga 10-1. Tack för att ni har tittat, och vi önskar en fortsatt trevlig lördagkväll.